Har ni hängt tvätt någon gång? Nej. Ute? På måndagar är det minjorerna i Jogbelebönhus. Då samlas en grupp barn i årskurs 1-3 tillsammans med församlingsassistenten Andreas Granlund för en trevlig och intensiv stund tillsammans. Kyrk-TV hälsade på den första träffen under vårterminen. Vad som skulle hända då och på de övriga träffarna under våren visste inte barnen. Men de kunde berätta en del om vad som hade hänt under höstterminen. Vi såg en film om fröken. Fröken Andreas? Mm. Han läste ur Bibeln och så körde vi lite lekar efter oss och fick vi fika. Det är ungefär det vi gjorde. Kommer du ihåg någonting? Vi lekte mycket. Kan du säga någon lek ni lekte? Jag kommer inte riktigt ihåg. Men Andreas, du minns väl lite grann av det ni gjorde på förra terminen? Jag kan säga så får ni säga det. Minns ni att vi bakade pepparkakor i slutet? Ja. Och vi har gjort gipsfigurer gjorde vi. Ja. Och så gjorde vi kyrkfönster. Ja. Och så har vi ju lekt ute. Ja. Kullknut. Kubbknut. Vad har vi mer gjort? Vi har ju gått igenom gamla testamentet. Mm. Ja, vi har också gjort smältkarameller. Ja. Vi har kört blindbock. Det är nästa som börjar öka. Ser du, nu börjar det vakna lite grann. De kommer ihåg. Och det har alltid varit minst tre sorter på fikat. Eller hur? Mm. Och så har vi ju gjort den där leken när man skulle typ vara ett djur eller något där. Och så gjorde vi, när vi typ gjorde här burkar som drog godis i. Ja. Och så, jag kommer ihåg den där leken när vi var på lag och så var det, skulle man typ ha två stolar eller något. Det var roligt. Nu när vi vet lite grann om vad som hände under hösten är det dags att få se vad de gjorde på vårterminens första träff. Här framme vid dörren kommer det sitta en tvättlinja. Du var så här. En jättelåg tvättlina. Fullt med knänypor. Och ni kommer att stå här på två led. Ja. Och så gäller det, den som är längst fram ska springa fram till den här tvättlinan. Och ta en knänypa i munnen. Och springa. Och så ska ni ha en kastrull var och släppa den i. Och när ni har gjort det får nästa springa. Ja. Och då ska ni köra så. Tills hela linan är tom på knänypor. Och då ska vi räkna den som har mest. Ja. Kring 30 nu tror man. Och han hade ju ett uppdrag av Gud att dels skulle han ju dö för alla våra misstag, synder. Men han gick ju även här på jorden och hjälpte människor en tid. Och så här gick det till när Jesus skaffade sina vänner. Det står lärjungar i en sån här vuxen bibel. Och Jesus växte upp på en plats som hette Galileen. Där fanns det en stor och vacker sjö. Och det var där som han började med det arbete som Gud hade gett honom att göra. Gud är som en kung, sa han till folket. Och han vill att ni ska alla vara med i hans kungarike. Älska honom och älska varandra. Folket, de tyckte om att höra Jesus tala. Och en morgon var folkmassan så stor att Jesus nästan blev knuffad ut i vattnet i den här sjön. Ursäkta mig, sa Jesus till en fiskare. Får jag låna din båt en stund? Fiskarens namn, det var han, hette Petrus. Ja visst, sa han. Jag har ingen nytta av den just nu.
Jag har varit ute hela natten och vi fick inte ett napp. Har ni metat någon gång? Nej. Det är inte så kul om man inte får någon napp. Tråkigt. Nu gick Jesus ner i båten i alla fall. Och Petrus rodde ut en bit från stranden. Och därifrån talade Jesus till folket. När Jesus hade slutat tala sa han åt alla att gå hem. Och sen vände han sig till Petrus som rodde om båten. Låt oss fara lite längre ut på sjön, sa han. Jag skulle vilja fånga lite fisk. Pah! Petrus kastade huvudet bakåt och skrattade. Men jag sa ju för dig att jag och mina kompisar har varit ute hela natten. Men vi fick ingenting, inte en enda fisk. Vad menade Jesus när han sa till vännerna att de skulle fiska människor? Visst var det konstigt? Varför ska ni fiska människor? Ja, han sa, kom jag ska göra er till människofiskare. Förut hade de ju fånga fisk. Fånga, då tar man ju något. Och åt väl upp fisken. Men Jesus, han ville ju få fånga, inte fånga och äta upp, men alltså berätta för människor om Gud och om sig själv. Förstår ni? Mm. Och då behövde han medhjälpare som kunde hjälpa honom att sprida det här budskapet. Så när han sa nu ska fiska människor var att de skulle gå och se om de kunde, om det var någon som nappade och ville lyssna. Förstår ni? Man kan vara vän med någon som bor långt borta. Tycker ni det? Ja. Då får ni som tycker det byta plats. Har ni någon vän långt borta? Nej, ja. Jag har en kompis som heter eller påstående. Man kan vara vän med Jesus fast man inte kan se honom. Ja, det kan man. Vad bra. Det tror jag på. Så man tar en papptallrik hel och bara klipper ut en mun. Och så kan man då turas om och göra stjärtfenor av en annan. Så man kan göra flera stjärtfenor av en tallrik som vi häftar fast här bak. Kan man rita? Det är inte så svårt. Och så kan man göra en ryggfena kanske sen kan styra. Den här kanske far som en ballong i vattnet. Kan vi inte två sätta upp dem? Ja, jag tänkte att de ska hänga här uppe sen. Får vi se. Och så ska vi måla med vattenfärg. Så nu har vi ett sånt där öga med rörlig pupill. Fittigt va? Där, det är inte säkert det är så många lediga punkter. Gör man? Man kan ju så. Kan du hjälpa mig lite mer? Titta hur jag gjorde. Det här räfflar det. Jag vill inte ha ryggfena. Ingen ryggfena. Nej. Det är för sportigt. Jag har ingen tagning här. Nej, nu får jag ta hem den. Gör det. Någonstans, alltså här är ju bak och ibland där. Kan jag få ge bort det? Ja, det är rätt. Får jag låna det? Sådär, titta! Min. Kolla min mun! Så det är bra om du kanske... Ha, titta tigerfisken! Det är ingen tiger! Ha mycket färg och lite vatten. Ja, men jag råkar ha lite för mycket vatten. Mm. Då kan det bara att måla ut det. Ja. Nej, han du har din fisk då? Ja, förra veckan. Han är död, men han har inte kunnat börja lukta. Hur kan han vara död? Jag rör han på sig. Nej. Vad gör han nu? Nu ska vi där. Tänka på hur vi ska sätta upp dem. Jag vill ha ett lila öga. Ja, men ta ett lila öga då. Var ska jag limma fast den med då? Ja, limsjättet. Ja. Ja. Inte säkert att papper så mycket. Jag har en fisk. Kan du fisken hålla det? Så. Då skulle det bli jätteroligt för dig. Där. Titta hur hon får åka. Sitta läskigt. Här är lite sitt där. Det känns som att jag kommer falla baklänges. Så. Ska vi inte sjunga någon sång? Nej!